Deeper med Ella Eire, morgonpasset P3. Någon som åker på bastning här. Eller hur, för ingenting. Vad för vad? Jag hörde bara att det var något skrik på dig. Vad har du gjort, Kodjo? Vad har du gjort tydligen, nu då? Tydligen inte jag tillräckligt uppskattande. För nej, att men det är du ju inte. Dels sitter du och säger att du ska säga upp det så fort du blir ekonomiskt oberoende. Och sen sitter du bara och surar. Ja, vi får se om önskelåter kan. Om Elin ifrån Sikfors, Piteå, kan leva upp den här stämningen. Hur är läget, Elin? Det är jättebra. Är det? Ja. Vad baserar du det på? Ja, det är sportlov. Det är sovmorgon, lång och mysig frukost. Och, ja, det känns bara härligt. All right. Gud, vad skönt. Ja, okej, vänta nu. Ja, det är måndag. Du har alltså hela sportlovet framför dig. Ja, jag hör ju det. Nu ska vi bara planera lite mys och bad och lite slalom och lite härligt. Och vi, nice. Vilka är det där då? Vi, det är jag och mina barn. Mm. Lina och Egon som är 8 och 3. 8 och 3? Mm. Går det att göra någonting roligt med sådana stora? Ja, nej, Hanna, man kan inte ta med dem på krogen. Kan man inte. Det är som hundar. Men afterski går bra. Ja, precis. Vi ska bada lite och greja på lite. Vi får se vad det är för väder och sådär. Men låter mysigt. Bada är mysigt. Det är mysigt att basta också när man har badat. Ja, det är det. Men vet du vad som inte är mysigt? Nej. Och vara allergisk mot klor. Jo, nej. Nej. Det kan inte vara nice. Nej, det är det inte. Nej, hur du kommer att tänka på det vet jag inte. Men... Alltså, jag antar att ni inte badar utomhus. Jag antar att ni badar på badhus och då är det mycket klor i bassängerna. Jaha. Mm. Klor kan svida ordentligt. Är det inte något äventyrsbad där? Nej, det är Örnsköldsvik kanske jag tänker på. Övik. Ja, nej, men vi har ett i Piteå också. Ett äventyrsbad. All right. Där har jag varit. Där har jag varit och badat med Linda en gång. Ja, hur gick det med kloret? Ja, alltså det kliade ju ordentligt. Ja. Men känner man sig inte pressad när sportlovet måste hitta på grejer? Ja, lite kanske. Men det känns ändå... Vi har ju det i våra händer. Och så får man höra vad... Vad kidsen vill, vi menar att se filmen då, så då gör man ju det. Men vill de göra saker eller vill de bara sitta framför datan? Ja, nu vill de sitta framför datan. Det är inte frågan om det. Men kanske man försöker göra saker tillsammans i alla fall. Men finns det typ som så här inofficiella tävlingar mellan föräldrar där så här barnen kommer hem och bara, men... Sofias föräldrar tog henne till någon skidställe och de bla och gjorde och skit och fan vad bra det var. Vad ska vi göra, mamma och pappa? Mm. Ja, lite kanske. Är det så? Jag tror faktiskt mest att det är mera föräldrar på Facebook. Nu har jag och barnen varit och fjällvandrat igen mycket under hela påsklovet. Underbart, bästa familjen, love you all. XOXO, hashtag provocerande. PS indirekt ni andra alla är sämst. Ja, men exakt. Och sen slutar det med att egentligen hade alla magsjuka och låg och spydde och ville bara hem. Så hur kommer din Facebook-uppdatering se ut? Ja... Morgonpasset rules. Ja, snyggt. Det räcker det. Ja, där äger du alla andra föräldrar. Lyssna på undertecknad med radio. Ja. För sina barns. Ja, exakt. Författare och journalist. Och så en länk då till det här. Men jag kommer ihåg när jag var på det här äventyrsbaden i Norrland där i då. Ganska högt upp. Det var Örnsköldsvik tror jag då. Då hade de satt upp lappar i receptionen att man absolut inte fick ta med sig alkohol in, för det hade tydligen varit ett stort problem. Oj. Ja, jag vet inte om det är så i Piteå. Nej, jag vet rackan jag heller. Men jag tror att det finns en bar där på havsbadet. Ja, det finns en bar på havsbadet. Ja. Hur ska föräldrarna annars orka med barnen, för guds skull? Ja, du får kolla upp det där innan du packar ner dina 70 här. Vad är det? 70 så här? 70 centiliter. Ja. Alltså mått. Men vad är motiveringen till att du ska önska en låt? Jag tyckte den var intressant. Ja, men det är ju så här att jag... har jobbat rent lite mer fysiskt förut, men jag får vara sjukskrivningsdag i höst och så nu sitter jag vid en dator, vi är på ett kontor, jag sitter helt still, jag håller på att bli knäpp. Så att därför så vill jag ha härlig musik så man kan ställa sig upp och röra på sig lite så man blir lite, får lite mer blod i hjärnan. Jag ska läsa din motivering, det står så här: det skakas allt för lite rumpa här i världen, ställer upp och skaka loss, det gör alla glad. Mm. Både själva skakandet och se andra släppa loss. Hihi, ni gör min morgon fantastiskt. På rikt. Tack som attan för det. Säger man inte hela ordet i Piteå? Nej, vi gör inte det. Men du vet väl när själva Piteå. Man säger så. Okej. Okay. Mm. Ja, men då är det här en bra låt då att skaka rumpan till, eller? Jag tycker det. Man blir glad och så...
ja, man behöver inte bry sig om hur man ser ut eller hur man har handlat ut, utan bara släpp lös. Alltså, jag håller med dig fullt ut. Ja, jag håller också med. Mm. Och det var så roligt på äventyrsbadet och en rolig sportlovsvecka. Och lycka till med uppdateringen. Du kommer äga alla andra föräldrar. Don't you worry, sister. Morgonpasset backar dig. Cool. Ja, vad är det för låt vi ska höra? Vi ska höra Million Pound Girl med Fuse ODG. All right, kommer den. Hej då, Elin. Hej då, Elin. Hej då. Million Pound Girl med Millifuse Odge. Tror jag det står så i alla fall. Million Pound Girl, det är en stor tjej. Millifuse ODG. Vad sa du? Millifuse ODG. Ja, så kanske det var. Men jag tror inte det är Millie och Fuse hör ihop där. För det är någon slags radbrytning. Men vi har pratat om vinster i alla fall. I välfärden. Inte vinster i välfärden, utan privata vinster. Kanske oförtjänta vinster eller någonting sånt där. Och här är det någon som har skickat in. Det är Nixon som skriver. Hej! När jag var 25 år så vann jag 500 kronor i en korsordstävling i en serietidning för barn. Som att sno godis från små barn. Nixon. Ja, det är lite oförtjänt. Bokstavligen. Mm-hmm. Sno deras godispengar åtminstone. Tjaskigt. Ja. Men kul. Ja. Ska vi se om jag har hittat någonting roligt. Ja, det finns ju det annars. Det kom ju väldigt mycket roligt ett tag, men nu har jag liksom tappat bort mig för jag håller på att kolla på Oscarsklänningarna. Ja. Hittar du något du tycker om? Ja, det gör. Den här är från det då, kan jag säga. Var på en kundkväll på en bebisbutik. Och där hade de tipspromenad man kunde gå, och jag frågade för tjejen flera gånger om vi kunde gå tipspromenaden. Men det var sent och sonen plus alla andra barn på stället grät. Ja, vilken jobbig stämning. Så jag ringade in typ 8 frågor utan att ens läsa frågorna, och några dagar senare ringde de och gratulerade till andra priset som var ett presentkort på 1 000 kronor. Ja, det. Jaha, grattis då. Oförtjänt. Niklas skriver också oförtjänt vinst. Jag var med i en tävling där man skulle oskadliggöra 2 monster på ett tv-spel, och den som var snabbast skulle vinna en konsolenhet. Jag satte ribban bra högt och stod med förväntan och väntade på att tiden skulle gå ut på tävlingen. Den sista tävlande vann med 700 delar över mig. Suck. Vad som var värre var att morsan min träffade vd:n bakom företaget som hade tävlingen och berättade om hur jag förlorade med 700 delar. Hon visste inte att det var vd:n först. Men 2 veckor efter detta så fick jag hem en lapp att jag hade ett paket att hämta. Morsan blev ursinnig över att jag hade beställt hem något för pengar jag aldrig haft. Och jag själv var väldigt förvånad över att jag ens fått något att hämta. Väl när jag hämtade paketet med den här konsol kunde mitt ansikte inte sluta le. Lite oförtjänt vinst, men whatever. Jag var en konsol rikare. Marafaka. Vad sa han? Marafaka. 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 Ja. Men det är så underbart liksom när ens mamma bara... Nej, 700 delar. Ja, träffar, det är kul. Men alltså det bästa som finns är ju en arg mamma som är arg för ens skull, när man bara kan ställa sig bakom och bara tell him, mamma. Tell him. Så vilken situation då? Alla. Alltså så här, alla situationer där man blivit oförrättad ska man ha sin mamma och stå där åt den. Ja, jag kan inte bara komma på någon, så någon klar och tydlig. Alltså, någon trängs för det i kan. Ja. Plocka fram din morsa så får hon skälla ut dem. Ja, det är klart. Ja, då ställer man ju sig bakom. Ja. Men då börjar inte du skälla ut istället. Börjar dra fram din mamma istället. Det känns lite fegt. Jo, men alltså min mamma är som, alltså hon är, vad heter det? A weapon of mass destruction, hänger du med? Alltså det är verkligen så, man ska vara försiktig med att dra fram mamma. Men när hon väl är där, då är det kört, då är det klart. Då är det över. Nu hade jag tänkt dra ett roligt skämt, men jag vågar inte, för att det är din mamma. Bra, Hanna. Får vi höra den i låten då kanske? Nej, jag tycker inte att vi ska skämta om min mamma. Nej. Nej, men det hade inte säga, hon är ett weapon of mass destruction. Ja, för att hon förstörde dig. Det är timing och sånt också som man ska tänka på. Men det är verkligen timingen man ska tänka på här. Det är att inte, jag försöker bara... Stäng av våra mickar, det ska hända grejer här. Jag drar ner dem. Stay Alive med José González i morgonpasset till P3. Det är David Hanna-Kodjo som sitter här. Har ni varit med om någon gång att ni har en vän som det är omöjligt att vara snäll mot? Ja, alltså, jag tänker direkt på Kodjo då. Jag tänker direkt på David faktiskt. Ja, men Kodjo är en sån vän. Man försöker, man vill liksom säga, behöver någonting? Nej, det är cool. Det är cool, och då vet man så här att nej, okej, nu har de loggat ur och så kommer man aldrig få kontakt med honom igen. Men vadå? Vadå, behöver du någonting? Ja, vill du propsa på någonting? Nej, men om man märker att han är lite låg eller lite så här, då vill man ju ändå vara där och hjälpa till och så här, men det är väl det, han vill väl bara vara ensam och själv. Exakt!
Har du varit med om att ha en sån vän som det inte går att vara snäll mot? Men det är inte snällt. Nej, men han skulle inte heller erkänna. Vad innebär något snäll då? Det är ju att du liksom tillmötesgående. Men då, vad är det för konstig vänskap? Så här? Det är väl inget konstigt. Okej, nu mår dåligt. Då backar jag ut ur rummet. Det är väl liksom som man måste väl kunna så här, prata om saker och ting. Och så här. Jo, men nu blir du ju väldigt egoistisk här, bara för att du vill bli behandlad så i de situationer. Kanske till Kodjo vill det. Han kanske bara vill bli lämnad ensam och liksom processa hela allting för att sen komma ut och bara okej, nu har allting landat i mig. Ja, men det är så här. Har du varit med om att ha en vän som du inte går att vara snäll mot? Ja, okej, nej, jag vet inte då kanske. Seriöst? Jo, alltså, det vet du. För du kan vi inte ha ett SVT-debattprogram där ni bara kan sitta på varsin sida och diskutera? Dig, eller? Ja. Så att Belinda Olsson, eller hon som är programledare nu, går fram och hämtar nya cue-cards. För att nu är det ett nytt debattämne. Nu ska vi diskutera Kodjo. Kodjo klar. Dissekera, hör vän eller irritationsmoment? Ja. David? Ja, det behöver vi inte ta ut varandra där. Alltså, det kan ju vara både och vilket det är. Men ja, nej, men det finns ju andra saker, andra exempel. Så här, någon som man aldrig kan säga något snällt åt, för att då är den alltid så här, nej, så är det inte. Eller så här, ja, man kan inte försöka hjälpa till, alltså hjälpa den med någonting för att den ska klara allting själv. Mm. Vänner som det inte går att vara snäll mot, det är väl inget... Men vadå, har du ett problem att du inte känner dig involverad i folks liv på grund av att du inte får göra de tjänster som du känner för att göra? Mest i Kodjos liv. Mest. Ja, för övriga vänner har ju valt själv och inte blivit påprackad via jobb. och de är du lättare då att handskas med, tycker jag. Mm. Jag kan faktiskt hålla med dig, Hanna Hellqvist. Det är lättare med vännerna man själv har valt. För det är trots allt vänner när man väljer, det är familj, eller vad är det de säger? Vänner är familjen man själv har, ja. Här har vi ju blivit ihoptvingade. Ja. Och det är ju... Ja, men vi har ju ändå blivit vänner. Och då har man väl båda ett ansvar för att relationen ska liksom utvecklas och gå framåt och fördjupas. Nej, men då kan man ju tycka efter 5 år som ni har jobbat ihop att du känner till Kodjos egenheter. Jag vet det. Ja, fast du respekterar den inte. Som ger sig. Nej. Dave, nej, men då är det väl du som är, då är det inte snäll. Nu håller jag med Hanna. Ja. Hon ska fan inte behöva respektera folk om inte hon vill det. Nej, men du som ska sitta där och tvinga henne att ta hänsyn till en annan människa. När hon redan har bestämt sig för hur hon vill ha det. Du, jag är... Vad var det jag sa? Nej. Det går inte att vara snäll mot honom. Vad exakt det jag sa? Det här är den smartaste poängen som du har gjort. Om du har förutsatt det här, då är det en smart konstinstallation. Hanna, big ups till dig. Ja, jag är ingen dum i huvudet, jag inte. Fast lite, men inte mycket. Nej, det där blir det promo på, tror jag. Lägg dig ner med Mac Beats och Julia Spada. Morgonpasset i Peter. Jag måste läsa upp den här eftersom vi har pratat om vinster och sånt. Jag tyckte att den här var rolig. Det står jag vann en tävling i en lokaltidning, i lokaltidningen, som är du och din hund lika? Att vinna den tävlingen i en lokaltidning. Priset, frågetecken. En DVD-box med Hey Babribas alla avsnitt. Kan lägga till att väldigt många ofta sa att min hund är en otroligt ful hund. Känns kul, Jenny från Uppsala. Stackars Jenny. Vad händer med henne? Jenny, du måste skicka en bild. Du måste skicka en bild på dig bredvid din hund. Skicka den nu omedelbart. Kanske skicka den direkt till mig, hanna.hellqvist med qu@sverigesradio.se. Q-U? Q-U, så stavar jag. Ja, men det tycker jag, alltså, det måste vi nästan se ifall det var så himla lika. Ja, faktiskt. Det är inte en tävling man vill vinna. Vi kanske till och med kan lappa ihop ett pris. Ska vi göra det? Mm. Ja. Vad skulle det vara? Ja, men hon kan få några DVD-boxar av mig. Och torrfoder. Vi har en hel fucking trave med böcker här som vi... Jag kan måla en, om hon skickar in en bild på sig och sin hund, så målar jag av den bilden och signerar, ramar in, skickar. All right. Okej, Janne. Nu ska vi lämna över till Karo. Vad är det som händer imorgon? Va? Vem är som kommer imorgon? Vi kommer Kleopatra! Jag kommer inte vara här. Ja, vi ska lära oss allt om Kleopatra. All right. Nu lämnar vi över till Karo. Vem är som kommer imorgon? Kleopatra! Jag kommer inte vara här. Ja, vi ska lära oss allt om Kleopatra. All right. Nu lämnar vi över till Karo. Hej då.